Nu ska vi ta och lösa några fler ekvationer. Och de här ekvationerna kanske ser till en början lite krångligare ut än vad ekvationerna i förra filmen gjorde. Men häng med. Vi börjar med ekvationen som har 3x plus 12 i sitt vänstra led. Och det ska vara lika med högerledet som är 21. Den ekvationen ska vi lösa. Och för att lösa den då ska vi först försöka visualisera det här. Så att vi vet hela tiden vad vi gör i varje steg. 3x. Det var ju som att jag hade x plus x plus ett x till. Vi har 3 stycken x. Men nu ska vi addera 12 här. Addera 12. Det vill säga vi ska addera, jag ritar 12 objekt här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 objekt. Och det ska vara lika med 21. Så jag tar och ritar upp 21 objekt på den här sidan. 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 objekt på den här sidan. Okej. Och det är så här att det är inte bara lika mycket på varje sida av likhetstecknet. Det är också samma sak på bägge sidor av likhetstecknet. Skulle nu de här 21 sakerna här vara en kronor, då måste det totalt vara en kronor och 21 stycken även på vänster sida. Så de här objekten vi har ritat, det är samma typ av objekt. Och det innebär ju sin del, i sin tur, att jag skulle kunna stryka, ta bort 12 från den här sidan. Om jag samtidigt tar bort 12 från höger sida. För att regeln är ju, det ska vara lika många, om vi säger kronor, på varje sida av likhetstecknet. Så det jag vill göra är att, jag tycker att de stör mig, de här 12 objekten, vad det nu kan vara. Så jag vill ta bort dem. Men tar jag bort dem, då måste jag ta bort 12 stycken från den här sidan också. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stycken har tagit bort. Och hur kan vi säga det? Vad är det vi har gjort egentligen? Det vi har gjort är att vi tog ju bort 12. Vi tog minus 12 på vänster sida. Och vi tog bort 12 på höger sida. Tog minus 12 på höger sida. Och vad har vi då för resultat på vänster sida? Vad har vi kvar? Vi kan ju titta i bilden här. Ja, jag tog bort alla de här blåa objekten. Så allt jag har kvar är 3x. Jag har bara kvar 3x. Och 12 minus 12 är 0. Vi tog bort dem. Vi har ingenting kvar där. Plus 0 ska jag kunna skriva, men det gör man oftast inte. Och vad har vi kvar då här på höger sida? Vi kan antingen beräkna 21 minus 12, vilket är 9. Eller vi kan räkna hur många ringar vi har kvar här borta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ringar kvar. Så vi har förenklat vår ekvation så att det ser ut som någonting som vi enklare kan lösa. För det här gjorde vi i förra filmen. För 3x är lika med 9. Vi har alltså möblerat om vår ursprungliga ekvation och fått en ny ekvation som är enklare att lösa. Och det är så vi måste jobba med ekvationer. Okej, 3x är lika med 9. Där sa vi att vi skulle kunna dela med koefficienten för att ta reda på vad 1x är. För tar jag 3 och delar med 3 så får jag precis 1x. Men så fort jag gör någonting på vänster sida måste jag även göra det på höger sida av ekvationen. Så, och det jag gjorde när jag dividerar med 3 var att jag delade upp xen i lika stora högar. Så att det blir 1x i varje hög. Jag ska ta och skriva om den här lite. Det inte blir så rörigt. För det jag hade här är ju x plus x plus x. Som skulle vara lika med de 9 objekten jag hade kvar. 9. Och när jag delar med 3 så delar jag upp xen i 3 lika stora högar. Det vill säga ett x i varje hög. Och jag delar upp mitt högerled
även det i tre lika stora delar, dela med tre. Och då ser jag här att en hög innehåller ett x i vänster sida och en hög innehåller tre objekt på höger sida. Det vill säga x fick jag bara kvar på vänster sida när jag dividerade med 3. Och resultatet av höger led blev 3. Eftersom 9 delat med 3 är 3. Så då har vi systematiskt löst den här ekvationen. Och det här är vårt svar. Jag skriver det tydligt också. X är lika med 3. Och man kan ju alltid kolla att det stämmer. För ni sitter faktiskt inne på facit allihopa. Det är ju superskönt. Om vi prövar att stoppa in en 3 istället för x så ska det stämma. Vi kan testa här. Vi skriver här vänsterled. Det här är en liten kontroll. Koll skriver jag. Vänsterled. 3 gånger och istället för x så skriver jag då en 3. Och sen skulle vi addera 12. Jag tittar alltid på min ursprungliga ekvation. Och så beräknar jag det först. 3 gånger 3. Ja, det är 9, addera 12. Vad får jag då? Jo, jag får 21. Och vad har jag? Oj, oj, oj. Vad har jag i höger led? Jo, i min ursprungliga lektion så hade jag 21. Det vill säga, vänster led är lika med höger led. Och då vet jag att jag har löst ekvationen rätt. Så jag behöver inte kolla i facit. Då vet ni. Så kan man inte kolla i facit. Men ni har facit i huvudet. Så kolla alltid era svar när det kommer till ekvationslösning.